Lektion 1. Daglig rutin. Jag hittade något ganska anmärkningsvärt i hur människor införlivar fitness i sitt dagliga liv. Det är fantastiskt. Hur införlivar du det i din dagliga rutin? Jag försöker blanda löpning med lite yoga för att upprätthålla balans. Det låter som ett fantastiskt tillvägagångssätt. Det är hälsosamt och lugnande. Ja, och jag känner att det hjälper med både fysisk och mental styrka. Jag håller helt och hållet med. Har du märkt bättre fokus under dagen sedan du började den här rutinen? Absolut, det har fått mina produktivitetsnivåer att stiga. Jag måste ge det ett försök. Jag brukar bara göra yoga, men att blanda i löpning låter uppfriskande. Du borde! Det är utmanande men ändå otroligt uppfyllande. Lektion 2. Konstnärliga tekniker. Jag har nyligen börjat experimentera med fotografering. Jag använder också filter och justerar vitbalansen för att uppnå önskat humör. Det är en bra teknik. Rätt ljus kan förvandla ett fotografi helt. Absolut. Det är fascinerande hur mycket kontroll du har över ditt ämne. Har du några favoritinställningar för att ta porträtt? Jag gör. Mjuk belysning skapar en varm känsla, vilket jag älskar. Ja, och hur naturligt ljus spelar på funktioner är fängslande. Jag strävar efter att förbättra dessa attribut inom noggrann redigering också. Det är en konst i sig, fångar känslor genom stillbilder. Lektion 3. Polynesiska resor. Har du någonsin undrat över maorifolkets resor? Ja, det är fascinerande hur de kom till Nya Zeeland med båtar från små polynesiska öar. Exakt. Den resan måste ha krävt enormt mod och navigeringsförmåga. De var skickliga sjömän som reste över stora avstånd med begränsad teknik. Och föreställ dig spänningen att upptäcka nya länder. Verkligen. Det hade varit både spännande och skrämmande. De hade säkert en stark känsla av äventyr att ge sig ut på sådana resor. Det är anmärkningsvärt hur kultur och samhälle utvecklades från dessa resor. Jag skulle gärna vilja lära mig mer om deras traditioner och berättelser. Lektion 4. Vandringsäventyr. Vandring i Chiang Mai låter äventyrligt. Vad är dina tankar? Verkligen. Det är en spännande upplevelse fylld med hisnande vyer. Jag kan föreställa mig. De frodiga skogarna och bergen måste vara fascinerande. Absolut. Naturstigarna erbjuder också en unik glimt av vilda djur. Har du besökt Chiang Mai själv? Ja, jag vandrade igenom några fantastiska stigar där förra sommaren. Det låter otroligt. Vad var höjdpunkten på din resa? Att nå toppen vid soluppgången var helt oförglömligt. Jag skulle gärna uppleva det. Lektion 5. Unika souvenirer. Jag har letat efter unika souvenirer här. Vad sägs om dig? Ja, jag har också kollat på några unika souvenirer. Det är något speciellt med att få tillbaka en bit av en kultur. Verkligen. Jag gillar saker som berättar en historia eller har en personlig touch. Vad har du hittat hittills? En handgjord vas fångade mitt öga. Den är vacker och passar min heminredning. Det låter härligt. Jag tänker hitta en lokal hantverkares arbete som minnessak.
Att stödja lokala artister gör alltid köpet mer meningsfullt. Ett klokt val. Det skulle verkligen vara en skatt från detta äventyr. Lektion 6. Anställningsmöjligheter. Har du tänkt på läget på arbetsmarknaden den senaste tiden? Ja, det verkar som om medelklassen i sin kamp borde kunna hitta arbete för alla som kan göra det. Det är en utmanande situation. Möjligheterna verkar vara knappa trots potentialen. Det skulle vara fördelaktigt för alla att ha tillgång till sysselsättning. Absolut. En blomstrande arbetskraft kan lyfta hela ekonomin. Politik inriktad på skapande av arbetstillfällen kan verkligen göra en betydande skillnad. Det skulle kräva samarbete från både regeringen och näringslivet. Vi kan bara hoppas på en ljusare framtid fylld med möjligheter för alla. Ja, optimism är nyckeln till att navigera i dessa utmaningar. Lektion 7. Kulturella nyfikenheter. Har du märkt några intressanta kulturella skillnader sedan du började resa? Absolut. Till exempel, i vissa länder människor hälsar varandra med en kyss, medan i andra ett fast handslag är normen. Det är ganska fascinerande. Jag försökte en gång hälsa någon med en kyss på en plats där handskakningar var sedvanligt. Det var ganska besvärligt. Jag kan bara föreställa mig. Kulturella normer kan ibland vara så förvirrande. Jag minns att jag besökte ett land där de tar av sig skorna innan de går in i ett hem. Ja, det är vanligt på många ställen. Jag glömde bara ta av mig skorna och gick rakt in. Världen såg förskräckt ut. Åh kära, det måste ha varit en intressant konversation efteråt. Lyckades du förklara dig själv? Det gjorde jag. Och tack och lov, värdarna hade ett gott skratt åt det. De gav mig till och med ett par gästtofflor. Hur snäll! Det visar deras förmåga att skratta åt sådana missförstånd. Jag tror att humor är ett universellt språk. Verkligen, det är det. Det är tröstande att veta att oavsett kulturella skillnader, vi kan alla hitta humor i våra misstag. Lektion 8. Kulinariska överväganden. Är det inte underbart hur maten smakar bättre när den får svalna några minuter innan servering? Jag håller helt med. Jag tycker ofta att låta det sitta gör att smakerna kan utvecklas mer fullständigt. Exakt. Har du någonsin serverat en maträtt varm från spisen bara för att upptäcka att alla är för upptagna med att fläta munnen? Ja, det är pinsamt. Det hände mig när jag förberedde en kryddig curry. Alla tyckte om det, men jag kände mig som en kock som gick fel. Det är ett klassiskt scenario. Jag föredrar nu att säga, tålamod är en dygd i den kulinariska världen. Verkligen. Jag berättar ofta för mina vänner att bra saker kommer till dem som väntar, särskilt i matlagning. Det är ett härligt talesätt. Dessutom ger det dig ett ögonblick att njuta av den behagliga doften av din skapelse. Absolut. Det är något magiskt med doften av mat som flyter genom luften och bygger förväntan. En sådan behandling är det. Nästa gång jag lagar mat ska jag komma ihåg att omfamna vänteläkten. Lektion 9. Kvittopåminnelser. Det är alltid en bra idé att behålla kvittot som referens, särskilt efter att ha gjort ett stort köp. Verkligen. Jag gjorde en gång misstaget att kasta ett kvitto och ångrade det när jag var tvungen att returnera en felaktig artikel. Jag kan relatera. Det är som om ödet konspirerar mot oss när vi inte sparar våra kvitton. Exakt. Jag har en utsedd plats för min nu.
Det räddar mig från oväntade konfrontationer i butiken. Du är klok! Jag började använda en digital app för att hålla reda på mina kvitton. Det gör livet så mycket lättare. Vilken lysande idé! Digital organisation håller på att bli en viktig del av det moderna livet. Verkligen. Det lindrar stressen med att söka igenom lådor fyllda med papper. Dessutom kan man komma åt sin köphistorik när som helst, var som helst. Den typen av bekvämlighet är oöverträffad. Det råder ingen tvekan om det. Jag rekommenderar starkt alla att anta en sådan strategi. Lektion 10. Online-insikter. Jag upptäckte nyligen hur användbara onlineplattformar är för att jämföra priser. Har du provat det? Det har jag verkligen. Det sparar så mycket tid och ansträngning, särskilt när du planerar att köpa elektronik. Jag hittade en gång samma gadget till 3 olika priser på olika webbplatser. Det kändes som att vinna ett litet lotteri. Det är fantastiskt. Jag påminner mig alltid om att lite forskning kan spara mycket pengar. Absolut, det är som dagens skattjakt. Har du några råd för sightseeing när du reser? Ja, jag rekommenderar att du undersöker lokala attraktioner och kollar in recensioner från andra resenärer. Det är klokt. Personliga upplevelser leder oss ofta till dolda pärlor. Exakt. Dessutom, att köpa biljetter online i förväg kan spara tid och pengar. Låter som en strategi som är värd att följa. Jag kommer att komma ihåg dina råd nästa gång jag utforskar en ny stad. Lektion 11. Kvittoförstärkning. Något annat som bör göras. Glöm inte kvittot för återbetalning. Det är avgörande. Jag gör alltid en mental anteckning för att förbereda mina dokument för ersättning. Förra gången jag reste misslyckades jag med att behålla kvitton, vilket ledde till krångel när jag ansökte om ersättning. Och nej, sådana upplevelser är obehagliga. Jag anser att det är absolut nödvändigt att hålla detaljerade register. Verkligen! Genom att göra det undviker jag den fruktansvärda överraskningen att förstå att jag har lagt fram ett ofullständigt betänkande. Absolut! Jag rekommenderar ofta att du håller kopior av allt relaterat till utgifter. Bra sagt! Det skapar öppenhet och sinnesfrid när man hanterar ekonomi. Jag håller helt och hållet med. Kvitton kan verka triviala, men de är ovärderliga i slutändan. Det är de verkligen. Låt oss bara hoppas att vi kommer ihåg den lektionen nästa gång. Lektion 12. Kulinariska äventyr. Hur går det? Jag har experimenterat med några nya recept på sistone. Det låter spännande. Vilka typer av rätter provar du? Jag vågar in i fusionskökens värld. Det har väckt min kulinariska kreativitet. Det låter läckert. Jag har ofta funderat på att kombinera olika kulinariska traditioner. Verkligen. Allt handlar om balans. Till exempel blandade jag italiensk pasta med asiatiska stekingredienser. Det låter spännande. Hur blev det? Överraskande nog var den hit. Jag fick många komplimanger från mina vänner. Jag är imponerad. Det verkar som om du har förmågan att vara en bra kock. Tack! Jag tycker om utmaningen att skapa något unikt och gott. Lektion 13. Planera äventyr. Definitivt. Det låter som om de har ett stort urval av aktiviteter. Låt oss planera det. Jag kan inte vänta. Att utforska nya platser och upplevelser ger spänning i våra liv.
Exakt, jag tycker att planering tillsammans gör resan mycket roligare. Jag håller helt med. Samarbete leder ofta till att upptäcka dolda pärlor. Vad sägs om att vi skapar en resväg som innehåller alla våra måste-se-destinationer? Det är en utmärkt idé. Det balanserar struktur och spontanitet fint. Dessutom kan vi inkludera lokala matställen för att smaka på äkta mat. Ja. Gastronomiska äventyr är viktiga för alla reseupplevelser. Allt detta samtal gör mig angelägen om att ge mig ut på vår resa. Lektion 14. Budgetering bliss. God eftermiddag. Jag har funderat över vår budget för de verktyg vi behöver. Utmärkt. Det är bäst att börja med en specifik siffra i åtanke. Har du funderat på hur mycket du är villig att investera? Jag tror att ett intervall på $500 till $700 borde räcka för våra första inköp. Det låter rimligt. Vi måste se till att vi skaffar oss kvalitetsverktyg som kommer att hålla. Absolut. Billiga verktyg leder ofta till extra kostnader på grund av utbyten. Det är faktiskt ett klassiskt fall av du får vad du betalar för. Exakt. Plus, att investera i kvalitet nu kommer att spara oss huvudvärk senare. Och hur är det med att skaffa verktygen? Ska vi överväga både online och lokala butiker? Jag föredrar att utforska lokala butiker först. Det låter oss undersöka verktygen innan vi köper. Lektion 15. Allvarliga frågor. Har du någonsin funderat på vikten av att ta itu med trakasserier i vår arbetsmiljö? Visst, det är viktigt att företag behandlar potentiella fall av sexuella trakasserier med största allvar. Jag håller helt med. Varje anställd förtjänar att arbeta i en säker atmosfär, fri från någon form av trakasserier. Verkligen, och det är viktigt att skapa kanaler för rapportering av sådana incidenter utan rädsla för vedergällning. Absolut. Öppenhet i hanteringen av sådana fall uppmuntrar andra att tala. Det måste betonas att förebyggande bör prioriteras. Träningspass kan utbilda alla inblandade. Rätt! Genom att främja medvetenhet kan vi avsevärt minimera sådana fall. Dessutom, att ha tydliga policyer på plats är avgörande för att beskriva acceptabelt beteende. Ja, en välstrukturerad policy fungerar som en riktlinje för både personal och ledning. Lektion 16. Tullgåta. Det verkar som om vi är på väg att nå tullområdet. Är du beredd på detta? Det är jag verkligen, men vi måste se till att vi förklarar allt vi tog med oss. Självklart. Öppenhet är avgörande när det gäller tullbestämmelser. Rätt. Jag skulle hellre inte möta några besvärliga frågor från tulltjänstemännen. Inte heller jag. Jag har hört skräckhistorier om de komplikationer som kan uppstå. Exakt, och det är alltid bättre att vara säker än ledsen. Har du allt dokumenterat? Kvitton för större föremål, till exempel? Jag håller alla mina kvitton organiserade för att effektivisera tullprocessen. Lysande! Den taktiken kommer utan tvekan att spara oss tid vid disken. Lektion 17. En hälsosam rutin. Det är fantastiskt att se dig. Har du behållit din fitnessrutin? Det har jag verkligen. Jag deltar i yoga varje vecka, tillsammans med att gå på gymmet 3 gånger i veckan. Det är exceptionellt.
Det är prisvärt hur du prioriterar din hälsa. Tack! Jag har upptäckt att regelbunden träning förbättrar både mitt fysiska och mentala välbefinnande. Fördelarna är faktiskt mångfaldiga. Vilka övningar fokuserar du på? Jag ägnar mig åt en kombination av konditionsträning och styrketräning. Det håller min träningsrutin intressant. Det är ett väl avrundat tillvägagångssätt. Variation är nyckeln till att förhindra utbrändhet. Absolut. Det håller mig inte bara motiverad, utan utmanar också min kropp på olika sätt. Och vad sägs om näring? Är det också en del av din rutin? Lektion 18. Enkla vandringar och stigar. Det är en vacker dag för vandring, håller du inte med? Absolut. Jag föredrar lättare vandringar för att njuta av landskapet snarare än att anstränga mig för mycket. Jag delar dina känslor. Det är något härligt med en lugn vandring i naturen. Verkligen. På tal om stigar, vet du om hundar är tillåtna på dessa stigar? Bra fråga. Jag tror att många spår tillåter hundar, förutsatt att de är kopplade. Det är utmärkta nyheter. Jag skulle gärna ta med min lurviga vän. Husdjur kan göra upplevelsen roligare. Deras spänning är smittsam. Exakt. Dessutom fungerar de som underbara följeslagare på vandringar. Det är viktigt att kontrollera specifika spårregler i förväg, bara för att vara säker. Lektion 19. Elegant tillbehör. Jag funderade på, vad sägs om ett enkelt men ändå elegant hängehalsband som gåva? Det låter förtjusande. Ett hängande halsband kompletterar verkligen alla kläder. Jag håller med. Det fungerar som ett mångsidigt tillbehör som passar alla tillfällen. Exakt. Jag uppskattar smycken som erbjuder flexibilitet i styling. Dessutom har elegansen i ett hänge en tidlös kvalitet. Ja, det kan lyfta även de mest avslappnade kläderna direkt. Kanske kan vi utforska några unika mönster tillsammans. Det skulle vara underbart. Jag tycker om att välja presenter som är både meningsfulla och snygga. Verkligen. Det är omtänksamheten bakom gåvan som räknas. Lektion 20. Pitch Perfect Season. Jag har läst om en fascinerande spelare som stod inför många utmaningar. Och berätta. Jag tycker om berättelser om motståndskraft inom idrott. Den här spelaren fick många planer kastade sin väg och hånades regelbundet av både fans och spelare. Det låter intensivt. Hur lyckades han övervinna sådan motgång? Förvånansvärt bra. Han upprätthöll en positiv attityd och fokuserade på att förbättra sina färdigheter. Det är beundransvärt. Det är viktigt att vara mentalt stark i sådana konkurrenssituationer. Verkligen. Hans säsong var en anmärkningsvärd tillväxtresa trots utmaningarna. Jag berömmer hans uthållighet. Det krävs mycket mod för att ta sig igenom svåra tider. Absolut. Hans engagemang för spelet lönade sig verkligen i slutändan. Lektion 21. Flexibla planer. När vi överväger vår vinterresa, har du en specifik tidsram i åtanke? Jag är ganska flexibel, men jag måste erkänna att en vinterresa låter spännande. Det gör det verkligen. Jag njuter av charmen med vinterlandskap och mysiga kvällar vid elden. Jag också. Snötäckta berg ger en sådan pittoresk bakgrund. Håller med. Vilka aktiviteter ska vi inkludera i vår resplan?
Kanske kan vi inkludera skidåkning eller snowboard för lite spännande kul. Det skulle vara spännande. Dessutom bör vi inte glömma den varma chokladen efteråt. Absolut, det finns inget som att smutta på varma drycker efter en dag i snön. Förutom skidåkning kan vi utforska lokala marknader eller festivaler om de är tillgängliga. Lektion 22. Inlärningstips. Jag fick nyligen ett underbart råd för nybörjare som lär sig nya färdigheter. Dela! Jag är alltid angelägen om användbara tips. Det är viktigt att börja med en nybörjarkurs och träna regelbundet. Konsistens är avgörande. Det är ganska insiktsfullt. Regelbunden övning stärker vad man lär sig. Exakt. Upprepning stärker förståelsen och bygger förtroende över tid. Jag tycker alltid att det är fördelaktigt att dela upp min praxis i mindre, hanterbara sektioner. Lysande strategi. Det möjliggör fokuserat lärande utan att känna sig överväldigad. Att söka feedback från kamrater eller instruktörer kan dessutom förbättra ens framsteg. Det är en värdefull poäng. Konstruktiv kritik kan leda förbättringar effektivt. Lektion 23. Kulinarisk iver. Jag hoppas att vi kan utforska de lokala kulinariska läckerheterna under vår resa. Absolut! Jag är på humör för lite pasta. Erbjuder de några lokala favoriter? Jag tror att de gör det. Varje region har ofta sina unika pastarätter. Det upphetsar mig. Jag tycker om att smaka på lokala rätter för att uppskatta kulturen ännu mer. Det lägger till ett extra lager till vår resupplevelse, eller hur? Verkligen! Att dela måltider förenar ofta människor och skapar varaktiga minnen. Och det är något härligt med att njuta av en tallrik pasta medan du diskuterar dagens äventyr. Ja! Jag föreställer mig att vi sitter på en pittoresk restaurang, njuter av utsökt mat och skratt. Vilken trevlig upplevelse det skulle vara. Det kommer säkert att bli en resa att minnas. Lektion 24. Storlek spelar roll. Har du sett de olika storlekar och typer som finns i den senaste butiken? Verkligen. Det är förvånande hur många alternativ det finns för nästan allt nu för tiden. Jag måste säga att jag var särskilt fängslad av valet av skor. Varje par tycktes berätta en annan historia. Jag håller helt med. Det finns höga toppar, sandaler och till och med fashionabla lägenheter. Vad är din favorit? Jag är också intresserad av att prova några av de knäppa mönster de har. Vem visste att skor kunde vara så konstnärliga? Exakt. Skorna har blivit inte bara funktionella utan ett uttryck för individualitet. Det är spännande att se denna utveckling. Jag undrar ofta hur många par man verkligen behöver. En variation, antar jag, för att matcha varje tillfälle. Exakt. Du vet aldrig när du kan behöva det perfekta paret för en spontan händelse. Du har rätt. Kanske ska jag investera i några stycken för att förbättra min samling. Lektion 25. Kulinarisk resa. Jag har nyligen ägnat mig åt en läcker smörgås och lite kaffe som helt återupplivade min ande. Det låter förtjusande. Det finns inget som en god smörgås för att höja humöret. Vad var det? Den var laddad med rostade grönsaker och en generös portion krämig ost. Varje bit var ren lycka. Så underbart.
Smörgåsar har en magisk förmåga att ge glädje. Var det några förseningar under din resa till kaféet? Överraskande nog fanns det några. Jag stötte på lite trafik, men tanken på den smörgåsen höll mig motiverad. Jag måste säga att det är anmärkningsvärt hur mat kan få våra resor att kännas värdefulla, även när vi står inför förseningar. Verkligen. Det är som om löftet om en härlig måltid är en fyr som leder dig genom hinder. Bra sagt. Nu känner jag mig ganska hungrig. Har du några rekommendationer för att njuta av en god smörgås? Jag skulle säga att nyckeln ligger i ett kvalitetsbröd som grund. Allt annat följer vackert. Lektion 26. Omfamna misslyckande. Jag måste erkänna att jag alltid är rädd för misslyckande i allt jag gör. Det är ett ganska vanligt problem. Det är dock viktigt att omfamna misstag som inlärningsupplevelser. Du har rätt. Jag glömmer ofta att misstag är en naturlig del av tillväxten. Exakt. Varje misslyckande ger värdefulla lektioner som bara kan förbättra dina färdigheter. Jag antar att jag blir för fast i rädslan för att göra andra besvikna. Förståeligt nog, men föreställ dig glädjen att överraska alla med dina framsteg efter att ha övervunnit dessa rädslor. Det är ett uppmuntrande perspektiv. Jag kanske borde ändra hur jag ser på motgångar. Absolut. Behandla dem som trappstenar snarare än stötestenar. Jag kommer att försöka närma mig utmaningar med ett tankesätt fokuserat på tillväxt. Lektion 27. Himmelska underverk. Har du någonsin upplevt en stjärnshow i ett planetarium? Jag har. Det är fascinerande hur en speciell projektor kastar en bild av natthimlen på teaterns tak. Verkligen. Det skapar en uppslukande upplevelse som känns nästan magisk. Absolut. Hur det simulerar universums storhet är häpnadsväckande. Jag tycker särskilt om att lära mig om olika konstellationer och deras berättelser. Dessa berättelser får stjärnorna att känna sig mer relaterade och personliga, eller hur? Ja. Jag tittar ofta på natthimlen och försöker identifiera konstellationerna. Det är en härlig utmaning. Vill du besöka ett planetarium tillsammans någon gång? Det är en utmärkt idé. Jag skulle gärna vilja uppleva en annan stjärnshow med dig. Lektion 28. Kulinariska skapelser. Körsbärstomater i kombination med balsamisk dressing låter utsökt. Det gör det verkligen. Men vad kan vara vår huvudrätt för att komplettera denna härliga sallad? Kanske kan vi förbereda grillad kyckling eller fisk som mittpunkten i vår måltid. Det skulle vara perfekt. Grillade smaker skulle harmonisera vackert med den färska salladen. Jag håller med. Vi kan till och med införliva några örter och kryddor för extra smak. Utmärkt tanke. Jag har en rosmarinväxt som kan förbättra den grillade kycklingen underbart. Det låter förtjusande. Jag kan redan föreställa mig en vackert pläterad måltid. Jag också. Det kommer att bli en fest för både ögonen och gommen. Ska vi fortsätta att samla ingredienserna och börja laga mat? Lektion 29. Historiska insikter. Jag har läst om en fascinerande historisk berättelse som till stor del bestod av oerfarna unga män. Det låter intressant. Vilket sammanhang hänvisar du till? Detta konto beskriver ett fartyg utan utrymme för soldater eller marinister. Helt enkelt unga individer som ger sig ut på en betydande resa.
Hur spännande! Det måste ha varit utmanande för dem, saknar erfarenhet i sådana turbulenta tider. Verkligen, det belyser dessa unga mäns mod och beslutsamhet. Det får en att uppskatta den tillväxt de måste ha upplevt under hela sin resa. Exakt. Att möta motgångar lär ofta ovärderliga lektioner, som man inte kan förvärva genom formell utbildning. Absolut. Historien är full av fall där oerfarna individer blev stora ledare genom sina erfarenheter. Det är en påminnelse om att varje expert en gång var nybörjare. Lektion 30. Bryggande passion. Hallå! Tycker du om att brygga kaffe hemma? Ja, verkligen. Jag älskar att vara en hembarista. Det är ganska underhållande. Det verkar som en konstform. Vilken är din favoritmetod för att brygga kaffe? Jag gillar särskilt att använda en fransk press. De rika smakerna som den producerar är helt enkelt förtjusande. Det är ett utmärkt val. Det förvånar mig alltid hur något så enkelt kan ge en så robust smak. Exakt. Det finns en tillfredsställelse i att tillverka varje kopp från början till slut. Jag föreställer mig att dina gäster uppskattar dina kaffekunskaper också. Det gör de. Jag får alltid komplimanger, vilket gör ansträngningen värd. Kanske kan du lära mig dina barista-hemligheter någon gång. Lektion 31. Flykt från landsbygden. Jag kan inte vänta med att tillbringa en vecka på landsbygden. Det låter fantastiskt. Verkligen, det gör det. Har du en specifik resplan i åtanke för vår vistelse? Jag föreställer mig lugna promenader, kanske lite vandring, och beundra den natursköna utsikten. Det låter förtjusande. Jag hoppas att vi också hittar pittoreska lokala kaféer att utforska. Absolut. Provsmakning av regionala delikatesser är ett måste under vårt besök. Ja, jag är särskilt förtjust i hemlagade pajer och lokala ostar. De är de bästa. Det är något med färsk mat som helt enkelt inte kan matchas. Exakt. Jag ser fram emot att njuta av varje bit medan jag njuter av den fridfulla omgivningen. Dessutom, tycker du att vi borde delta i utomhusaktiviteter, till exempel cykling? Lektion 32. Kulturella insikter. Jag upptäckte nyligen ett intressant faktum om förhållandet mellan forskare och litterära figurer. Det låter spännande. Vad är arten av deras interaktion? Det verkar som att forskare inte ofta pratar med litterära män, och vice versa. Det är märkligt. Man skulle tro att de kan dela gemensam grund i sina sysslor. Verkligen. Båda grupperna utforskar djupet av förståelse, om än genom olika linser. Kanske är det språkbarriären. Forskare fokuserar på empiriska bevis, medan litterära figurer ofta navigerar i känslor och berättelser. En rättvis poäng. Det är fascinerande hur olika discipliner kan ha så olika tillvägagångssätt. Ändå finns det stort värde i samarbete. Var och en kan berika den andras perspektiv. Håller med. En dialog mellan dem kan leda till innovativa idéer. Lektion 33. Presidentens retorik. Jag läste nyligen om Bill Clintons andra invigningstal. Det är ett ganska fängslande tal. Jag kan föreställa mig. Vilka aspekter av talet resonerade med dig? Hans vältalighet i att beskriva luften och det majestätiska landet var särskilt rörande. Det är anmärkningsvärt hur en ledare kan framkalla sådana bilder och ansluta till publikens känslor.
Exakt. Han hade ett sätt att väva hopp och enhet i sitt budskap. Det är väsentliga element under en invigning eftersom de sätter tonen för nästa termin. Verkligen. Hans förmåga att inspirera förtroende genom sina ord är lovvärt. Det skulle vara intressant att analysera hur hans retorik påverkade allmänhetens uppfattning vid den tiden. Ganska så. Det formade den nationella diskursen och inspirerade den kollektiva andan. Lektion 34. Reseplanering. När vi överväger vårt nästa äventyr ska jag börja leta efter flyg och boende. Det är en fantastisk idé. Hur länge tycker du att vi ska stanna? Jag föreslår en vecka. Det skulle ge oss gott om tid att utforska utan att känna oss rusade. Jag håller med. En vecka tillåter oss att njuta av den lokala kulturen och njuta av fritidsaktiviteter. Dessutom kan vi planera några utflykter utanför de viktigaste turistområdena. Det skulle berika vår erfarenhet. Att upptäcka dolda pärlor är ofta den mest givande delen av resan. Absolut. Jag ska söka efter tilltalande hotell som erbjuder en bekväm vistelse. Och jag kan titta på aktiviteter och attraktioner som är viktiga för vår resplan. Perfekt. Tillsammans skapar vi en oförglömlig upplevelse. Lektion 35. Finansiell prognos. Jag har granskat vår affärsstrategi. Vad är prognosen för nästa kvartal? Prognoserna tyder på att vinsten förväntas öka betydligt. Det är utmärkta nyheter. Det verkar som om våra ansträngningar äntligen lönar sig. Verkligen. Om vi behåller vår nuvarande bana kan vi uppnå anmärkningsvärd tillväxt. Det kommer att vara viktigt att kommunicera denna optimism till laget. Visst, ett motiverat team kan göra underverk för att driva våra mål framåt. Dessutom bör vi fokusera på strategier för att maximera denna potentiella ökning. Det är ett klokt förhållningssätt. Planering nu hjälper oss att dra nytta av kommande möjligheter. Som de säger, att misslyckas med att förbereda sig är att förbereda sig för att